Vad gör han när du inte bor i Solna? Kan du upprepa det du just sa? Jag bara tycker om att det är kul. CS. Okej. Och jag spelar teater i en tid. Ta hans hand. Säg vad trevligt vi har det. Stäng munnen. Se mot honom. Jag får lite mer vänster. Beskriv. 30 grader. Ta en till klunk kaffe. Jag har 75 grader här. Ja, nu är det min. Ta hans hand. Säg vad trevligt vi har det. Åtgärda öppen mun. Stäng munnen. Le mot honom.